Tja, kör ni Tesco också, så när vi sätter gameplay kommentarer på kod 5. Vi kör med Stopping Power, WBS, Extreme Conditioning och några jävla coola grejer till stridsvagnar. Men jag använde aldrig, jag använde ändå aldrig pansarvagnar, så vad fan spelar det för roll egentligen? Ja, det här är då en DP28 jag håller i här, LMG. Det är ett riktigt stabilt bra vapen, alltså jag menar, om ni kör kod 5 och inte har testat det, så är det klart ett klart värt att testa, för alltså det funkar riktigt bra för mig i alla fall. Jag tycker om det. Jag menar, det kanske inte är det bästa vapnet, men alla kan inte springa runt med MP40, och det är riktigt stabilt halvbra vapen här, så ja, jag tycker det är kul att använda. Så som ni inte har gjort det, så kan ni dra och testa det. Förlåt att jag inte gjort en video på länge förresten, men det är sånt här som kom i vägen, vid skolarbete och sånt där jävla skit. Och du vet, min kompis var nyss, och han får hem nyss, och jag menar, om jag är med en kompis, jag kommer inte bara, nu måste jag göra en video, du kan ju bara dra hem eller något helvete. Så, ja, jag menar, det blir så ibland, men jag menar, kan jag inte klaga på mig, att fan. Jag kommer ut med mer videos när jag kan, och ja, jag gör videos när jag tycker om det. Men I alla fall, jag hade ju en giveaway då på min MV3-tröja. Och då är det så här att jag har bestämt vinnaren ut i giveaway-tröjan. Eller jag har väl inte bestämt det. Jag tog en sån här slumpgenerator med nummer på internet och sånt skit. Och sen då då satte jag igång den. Och den som vann, det blir den här killen Lame Pat här. Hans namn står på jävla video nu fan. Ja, han har vunnit MV3-tröjan, så nu ska jag ta en kontakt med han. Och sen då kan jag skicka den skiten till han. Och jag menar, om han ser på videon kommer så bara vi är jätteglad. Jag hoppas att du tycker om det. Men om jag tar kontakt med han, och ja, då kan jag skicka tröjan till han. Och det blir nice. Och grattis till dig, Lame Pat, för att du har vunnit en gratis MV3-t-shirt utan mig. Fan, det är nice. Och ja, jag skickade till dig sen när vi har tagit kontakt, och jag kan få din adress och lite sån där roliga grejer, så jag kan stalka dig och kolla in genom ditt fönster varje gång du duschar. Ja, det är nice. Men på dem, alltså jag menar, jag kan ju inte sitta och snacka om giveawayen hela det här gameplayet. Jag menar, det kanske alla är för stor. Utan det var en grej som jag tänkte ta på lite här. Jag menar, nu när man ser på tv och eller who am I kidding, fan, jag brukar aldrig se på tv. Jag tycker det är jävligt tråkigt, och det känns som en slöseri på dagen att bara sitta och spela. Eller nej, fan, sitta och spela, det är ju ingen slöseri. Jag menar, sitta och se på tv, för jag menar, man gör ju ingenting. Är här, du får XP, du går upp i level. Jag menar, du får nog jävla stats, fan, på att du har gjort något under dagen. Så jag brukar inte se på så mycket tv. Men alltså det här, och ämnet kommer jag typ på skollektioner bland lärarna och allt sånt där kräb om abort. Och jag menar, det hade jag ungefär tänkt berätta vad jag tycker om abort då, fan. Alltså, för mig tycker jag att, abort är jävligt nice, fan. För att, jag menar, om två pers då håller på och jävla, och sen då kommer ut en jävla baby som, eller kommer dit en jävla baby som de inte vill ha, jag menar, då kan vi ta bort den. Och jag förstår inte folk då som bara, nej, man förstör ens liv. Ja, det blir skitkul för den också, den lillpojkens liv som har typ föräldrar som är 13 och inte ens kan försörja han, och typ få bo i en jävla låda tills han blir typ 1000 år och dör. Nej, jag menar, det är inte nice. Och jag menar, om det så vore så att man är lite ung och dum och skaffar en jävla baby i magen, så går det och är bort skiten. Jag menar, jag tycker det är jävligt bra, alltså. Klapp till society, fan, för att de har klarat av att fixa en sån här jävla deal. Alltså jag vet inte om det är farligt, jag har aldrig gått så här långt in på det här och kollat runt, men jag vet inte om det är farligt eller så att göra det. Men alltså, om det är så att de här vill inte ha en jävla baby, då kommer inte den jävla babyn må någon jävla bra, fan. Så då är det fan, alltså det är jävligt bra tycker jag då att vi kan ta bort den. Och jag menar, även, det är bara ett foster, jag menar, den kan inte känna, den kan ingenting, den bara ligger där och daltar runt i magen. Jag menar, vad fan, det är lika bra att döda den jäveln i så fall. Alltså det kanske låter lite hårt och så, men vad fan, om de inte vill ha barn och det där barnet kommer ju bara få en dålig framtid, jag menar, varför skulle man inte bara göra bort? Jag tycker det är jävligt bra att samhället har kommit på så här jävligt bra grej, fan, som att kunna ta bort babys i magen och så. Så jag tycker inte det är något fel på det alls. Jag förstår inte varför folk ska tjata och bara, åh, det är så dörligt att ta bort med sig barn i magen. För jag menar, vad fan, om de inte vill ha någon baby, vad fan ska de ha ändå för? Jag menar, och det är ju inte som att det är hårt för att ta bort någons liv. För jag menar, det är en jävla liten kräb som håller på att simma där inne. Han kan fan inte göra ett jävla skit. Ja, det är vad jag tycker om det. Jag förstår inte vad folk ska klaga hela jävla tiden. Jag menar, jag tycker det är jävligt bra att vi har kommit på en sånt. För jag menar, om de inte vill ha en, ska de inte ha en. Och jag menar, jag tycker även om man är typ 12, så vad fan, då ska man inte ha en jävla bebis. Det är fan idiotiskt.
Men det är ungefär vad jag tycker om det. Jag menar, jag tycker det är nice. Jag tycker inte att det är bajs. Jag förstår inte folk som tycker att det är bajs. Men ja, jag har nästan slut på kommentartid här. Och grattis till Lamefat för MV3-t-shirt när jag ska ta kontakt med dig på YouTube och så. Så kan jag skicka den sen. Och om ni tyckte om gameplayet med ett kommentar, vad som helst fanns, så kan ni droppa en like där nere. Det hjälper min kanal jättemycket. Det här var TSK också någonstans. Hoppas ni tyckte om videon. Om ni gjorde det, så droppa en like som sagt. Och ja, nu ska jag dra ut och köra lite fyrhjuling. Det här var TSK också någonstans. Vi hörs. Hej då.